Hei tid, så vi atter her ved en parste av Gjerstamal. Og mitt navn Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg det Paul Ferre, som vi får prate med, og Anja Hansen, som tekniker til oss. Og sendingen, hun som sagt Gjerstamal, og det går ut på det at vi ikke at ta oss om det som vi kjenner ligger overst av Gjerstamal til oss. Så Paul, jeg først begynner til hva du kjenner til Gjerstamal som herren taler. Ja, vad så nu. Är det låt oss säga när vi satt här. Och att det här var särskilt. Var särskilt upp till vi kände av februari så. Så det är några det så igen. Och att det har vi gott sett och nöjt sig med. Att göra. Mm. Samma vi nöjt sig med sedan och för att det måste vara sex. Och vers 6 säger man ju nögt sig med er godsattens där och vinning. Och så studerande så att jag vet jag med. Och på en sån lögn och mat att vi tar oss en gång virusprövan. Och virusprövan, det kunde gott göra en rojkan alltså, och på pengar. Mm. Och just en ronera. Ja. Men jag får också om att det är virusprövan som heter nögt sig med samma vid godsattens. Tog att han ständer en öron steg och i tomatsbrann och att godsötten är nyttelig till allt. Mm-hmm. Och hever lyft berg för togna som nu är och för henne som kommer. Så godsötten, han är inte togar mest. Men jag nöjt kommer till togar mest. Inte till att fullkomna kommer. Till godsötten är det fullkomna. Människa som hever till oisar och jag som akkurat lever i nu och som vi har också ett vi att gå ut till att året gått så ött det tog inte sätta samband med rast och ett men många lever vi har ångat vi när grönsa till slukt att det var så ångat att komma att känna Jesus som frälsare. Och jag ber att uppleva han som han och inte bara säger sig vara näka, men som är det som han säger sig vara. Ja. Och det var inte alltid lagt till honom när han kom till Gerard. Att vara skiltrad alltså, sin samtidigt och att han säger till honom att han var tillaren Abraham. Ja. Ja. Och det blev ordentliga först när vi gick. Det var flesta innan. Ja, det bara av tog. Ja. Och det var det han att han var... Ja, ta också jag just med till. Han var tredje var till han stod framme. Till det värsta som han skulle ut i den här Golgata. Mm. Och tar helt till som inte är det allt rusch. Alltså tar värdera av han över 20 år äldre än kvart han var. Och det här låter som mina huxande till Tan Sanchez som åkte vidtja med. Som vi åkte skunka för att sorgar med av namn han ser. Sånar gott som dag här och syndarar hans hälar ger. Lov och god är kvar och är frälsa. Och det var inte kvitt så. Det här flottet på en av huxarna när han sa nog inte så lävare ut ett land. Men han var själv glädjen alltså. Men ja. Han sa inte så lävare ut ganska. Och jag har inte alltid sagt så lävare ut och ganska ger det inte än men men jag har omgått sett glädjen i herran i samband med att stortlöka eller så från som andra slånt att jag säger. Ja. Jag glädjer var stortlöka. Nej, det är en helt annan form för glädje. Ja. Det är den glädje som vi har, som vi vanliga känner som ja. Människor. Ja. Hon är ju avmarska. Ja. Och kanske att väntas ens, ja. Det är den bästa motsatta. Ja, den bästa motsatta. Ja. Men glädjen i herran är att den är helt annan. Ja. Tog att det fylltes vi en öjla djup och fria. Ja. Och något samma. Ja. Ja. Ja, pass. Det är vi andra slån. Det är vi inte ofta med. Han säger ting som jag har hört förr. Och han säger om stortlöjka att det var sammansätt av två månader.
stotter løyker. Ja. Så visste du alt om det, sier han. Så er det nok av opplysning for at det stotter. Ja, vel sagt, ja. Ja. Vel sagt, ja. Ja, men jeg husker om at her vi nøgt skjeme. Godt skjøtt vi nøgt skjeme, høsker så hva skjermen. Begge større vinninger, løyve kjærsle gammel. Og så er det her at her var klærene så høyt. Lika med välföjen nöjd. Och alltså, är du inte nöjd sämre? Så är livet inte så underligt som det kunde vara. Nej. Så i ta är det den äkan som du drar efter, som du helt, inte helt är det här va? Mm. Men nöjd sämre, ja, sämre vi gott sätt. Inte gott sätt sämre nöjd sämre. Är större vinning, ja. Och så säger han vågare. Han lyssnar lite sen där han säger, vi tar ju inte haft vi och kon in och i hemmen till uppenbarst att vi helt inte kunde ha att eller att vi helt inte kunde ha vi och kon ut hen. Nej. Då vi tar för ju kläj skulle vi talta vi den om mig. Så ja. Alltså något som TR man kan godt sige, at det er det vigtigste element i tilværelsen. Ja. Du tester det også. Ja. Altså, er vi ikke nøgt, så regner vi det gjør alt fire og blir nøgt. Nettopp, ja. Og det kan så være imest, alt som fytler øyla nøgt tja og menneskene. Ja. Det er penger, ja. At vi ikke skulle mangle penger. Ja. Och så att det hinner vi in att när får man nocka till rätta. Och ett annat som är en drivkraft eisne till är det här att kunna hava ett eller annat som man kan vara identifiera vi. Ja. Alltså ett starv, ja. Ett eller annat utbyggning. Jag har inte kanske det tog som är nu är det här uppe till mig än det här varför. Ja. Till att man kan bliva identifiera vi till att man gör. Ja. Och jag kan bara tanka om bänt nu. Ja. Att jag var blä onkel. Så arbetade jag telefonversen. Ja. Och här fick vi så ser tältna. Jag nämnde inte förr. Men här i mitten skulle vi så ägstna göra. Telefonbordet skulle inte göras på gamla matalonker. Det var mitt i halvfjärsen. I halv det var 6,5. Ja. Det skulle göras på en mata. Vi på den nya matan har faktiskt satsen blev printar ut och kunde bruka som offsetta istället för blodtjur och typer och allt det som var det gamla. Ja. Och det gör det så vill näck skjutare. Och så var man näck för alltså det var näck som man mötte här att man kommer känna näck nån och för skillnaden. Men det var ett som är så där mest till. Det var att alltså alla människor då vill det ha ett starv. Ja. Sätt och ja. Om det så var arbetsmäver eller om det var stjore eller ett landa. Ja. Men det du så där mest till. Det var att danskon. Här var det inte Paul Ferre målare mästare. Men mälarmästare Paul Ferre. Ja. Ja. Alltså där satt starvs hette Arren. Ja. Namnet, ja. Ja. Och tills också om den nu så heter näka vi till att göra och stå en tryckning till att häva att kunna vara en mäster efter tog som man gör. Och till, nu man blir så mycket gammal så att man följer lika unga stadverkar att kanske folk inte sprider så näka långt men nej, det möter sjaldan långt men det är inte så illa längs igen. Så ja, nästan allt som jag mötte spurgade, du, vad gärst du? Förresten, vad är det du gärst? Vad text du vi? Alltså, det är en öjliga tydning av mig till spurgning, ja. Och han häver ägstna vi och har nögt sig med att göra. Är vi nögt vid det som vi är? Är vi nögt vid det som vi gör? Ja, det var en tur ännu i Sverige. Samma vid Karl Johansson, no? Ja. Och han färdades också när jag till samkommer i Sverige. Och det är samkommor som vi förkallar lockar samkommor. Ja, bröda samkommor. Bröda samkommor, ja. Men det var att vi var fröjare. Ja. Och han ville gärna ha med vi och så följde vi igenom.
Og jeg har bilen med meg ved kort og så. Og så leier jeg mest til nærke vi tar med som vi kommer samband med. Det var gjerne eldre folk. Og at jeg spurte om hva det gjør. Yeah. Altså, jeg taler ikke alle andre, og jeg rønte jeg taler svensk. Og det var han tog til jeg drømte henne for om at vi den tro var i Sverige. Oh, yeah. Og leier mest til svenska, og en som at står i Hellberg, han gammel en av svenska bøyplig, og jeg gjør en og så jeg rønte jeg svenskene, og det er ikke så ringt. Tar man taler til man foregår, da. Nei. Jeg får ta sjansen inn og i. Mm. Så sier en kone som heter Dolly Asplund, hvem er, om vi er fra Norrland og noen i Sverige, et land, mer norrlig. Jeg sier, nei, det er begge langt og vestre etter. Og norr etter, ja. Ja, og hun vil ikke trekke meg mer. Altså, hun er noe veldig spesiell. Helt utrolig av livende kvinner, tryggvende kvinner. Og det er helt sånn at det er øyne løy, at det er som ganske, er nærmere en danskere, heldere enn en svenskere, at det skal kunne ta seg så alldeles. Men det er nok det første og fjerde noen, så tar man bare i tredje og første tredje noen. Og man husker ikke, nei, og styrte ikke, og kan kalle det bare av, ha? Ja. Og som oftast lukkes det, ha? Så jeg øyne gav minner til disse støyene i Sverige som vi var da. Begge her i Helsingborg, og Øsne i Sørste, og Øsne i Smålandstener, og alle sine navnene som figurerer inn. Og her i Smålandstener, her var så hyggelig, og her var det en familie. Jakobsen, nei, ikke Jakobsen, jeg har glemt det. Tenk om alle ferest til åkken i Klagsvik, at det var, ikke sant? Ok, ja. Ja, ja. Og de ville vite hva du gjør det. Ja, ja, de ville vite hva du gjør det. Men til er det, da møter man alle togene, altså, til er det, hva gjør du, hva tekst du vil gjøre? Ja, men til er det, jeg nevnte man fra helt bra battene av høyene tråden etter, tog som gjør det nu, va? Ja. Og drømmer anker til om å kunne den. Så det er ikke noe som man helst kunne. Mm. Og så til at jeg ble malere. Jeg er alltid med å være bliksmier, men så ble jeg malere til en fire. Tog jeg at en malere var Tofton som behøver komme og hjelpe oss her. Og så endte jeg som lærling, så tog jeg familien i ham, godsefamilien, ja. Og ble veldig bare lært. Ja. Men det er også en omvinn lagt seg med, altså. Det er ganske gulig av vei at gjøre det som jeg gjør det nå, men etter her, det er 17 verset, som jeg sier, «Ongan tog av Gremlias». Du kan ikke øye godsatt det samme og nødt samme, og gjenke Gremlias. Nei. Etter Gremlias. «Ongan tog av Gremlias». Finne rette hovløy. Det vil alltid løse seg. Ta til å finne rettene ved. Løgene er godt atleie. Godt søtt til er kjærløs. Mm-hmm. Det vil alltid til. Ja, ja. Hvis du ikke virring for en person, du elsker den. Det er bare kjærløs og øtter og i. Altså, godt er kjærløs. Sjalt om kjærløsene, jeg kjente han. Kärleken har inte rasslat i sig eller ött i sig. Men han äger en otrolig viring för honom som älskas. Ja, jag tycker att det är säkert riktigt att finna det rätta året för att få fäter och tog som ligger i åren om Guds ötte. Ja. Tog som du säger att öttet där ligger så tätt och bara rasslar. Ja, ja, ja ötte men... Men här märker det verkligen viring och ja. Mynar vi. Ja, ja. Det är viring, ja. Och så är det ett annat som jag nämnde nu som kanske så var i affären och i en sån här ting. Till detta som heter Ojant Åk. Mm. Till Eva-batten så har det ju öllande om Ojant Åk.
Og det ble brukt nek da man vokst til, at hun måtte ikke fære under øynene tog sammen med vattrekant, ja. Og det ble sett øynene sammen med hva du fann sammen med, ja. Hva du fikk som merke til at kjønne fjellet var. Ja. Og så øynene inn i Arbøy og så, ja. Og jeg tok jo litt at skilje til Och man sa naturligt skilt det, ja. Då man sa journalister som är rika och tjuja att annars tycker man inte vad tycker man, ja. Men så sås det journalister. Turistisk för att tycker man det. Men du sa också så väl och ju så journalister löjna. Det ska hon. Ja. Oj, löj mot jag. Och så läste till dem så i förra Petsbravet av nästa fjärde tredje kapitlet. Om en kona hever en man som ikke vil akta år, i 3 kapittel fra vers 8, så skal hente en kona, altså, som er frekvendig, altså, som verlig, øyer godsmennesker i seg, altså. Så sier han her til han kommer til 3 kapittel, og i 4 persbrevet, han i här och dömer alltså en två dömer om hur så att det kan viska löv mot jag människan va och finna vägen och i rassla kämmer en oj myntena i samband med färande ojämt och så kan det gå gal tror jag tajt upp på bänken om att det så tog gest är inte rätt va. Så har vi alltid haft det. Så har vi blivit bänken. Och jag ska bara läsa till er först. Och i 4 Petsbrev och kapitel 3. Och från vers 8. Han säger till er att somlöstet kono. Konor, vi är till kräkande man undergivna för att enta tar. Enta. Och i icke vilja akta år. Vi vet att det är mest. Ikke vil jeg akte herren et eller annet. Et år i hver holdt og tok bostad mitt nok, jeg skjønner. Hanna. Konno vera vunner 8 år. Vi et for kona, søgna. Takk han sikker. Ta et og søtja røyne apotekker i øtt. Og hva søtja der? Er han den konan som er min kona? Er han ikke vel og illet den? Er han ikke prøylig? Jo. Men är det kläderna som gör han aprilia? Ja, alltså det är för här tjejen, ja. Men kvart är det här som gör han aprilia för det gote? Och han säger detta vid Jesu komma. Projetikare blir icke till utvarts. Flattor och han gott stas ett kläder så läs malbalbranser för sådana kommer han sen, ja. Men dolda människa i hjärtans vid genom spekvurs till landa är för ganska pröje som är god till äckliga dyra bärst, säger han. Och således var det ju i den höjlen var kvinnor och i forum flyttade sig till att sätta vänsynna till god och var man och synen underkivnar som att sära var Abraham Lugin och kallade han herra. Och jag stötte ofta vi haft här. Du är bara konar som har ojat. Nej. Vittmännen har ojat ojsen här. Ja, ja. Men jag vet inte. Ofta när jag läser Jakobs brev första kapitel så lyser han här efter hur som män är och hur som konar är. Att jag med vårt är en hyggre att naturlig anledning så är det något spektligt. Det är alltid vad jag gör. Ja, så hyggre han att hur som ser ut då. Och så gick han väck och så var han glömt hur han ser ut. Ja. Men en kona gärs det. Hon ändå följde vid hur som är han ser ut. Är så här? Ja. Och att det är så intressant att hon slittrat in i tjurnaläget. Att hon slittrat in i livet så att det är mittlen åt människor. Kvart läsa det av där. Kvart sådär det är. Tøy er hette her vi av Jan Åtje, og i munner vi er tatt knytt til tøyt samband vi har.
Du tar blivit angant ojant og lukka mykje kvant du erst gav vi og lukka mykje kvant du hever samfunnet vi og så framvegis. Så det ligger en øre nivå. Ja, det ligger en øre nivå. Jeg tror faktisk det at ojant og kan eist du komme på rurtog til tryggvande mennesker og i sånn holde røyna at styrer omkring ørene. Jo. Det blir eist et ojant og altså. Ja. Hvis jeg skulle færre, bare takk om bor som dømme, ja. Hvis jeg skulle færre gjørst et eller annet som tær ikke domte, ja. Men jeg kjente av herrene, eller at det var øvått, så jeg sier at det er det. Og ta blitt av ojent åk i midten åkken bor, ja. Ja. Men ta i bare parster, er det under herrene, og man kan si under tog åkje som herre Jesus bjøde i kjølver, ja. Det er ikke åk mot artiklene. Ja, men her sier du et øyent åk være. Annars har han ikke bygd i seg kålene. Vånne mannen åt han. Nei. Til han vil ikke. Nei, se han det. Og så utrolig av åker søve. Jeg har alltid nevnt han åk det før vi tar over sammen. Det var et far som løs og sammen. Jeg har alltid å minnes til det her. Annars er det ikke tryggvandet. Och vill inte ha vitt att göra. Och hinn var ordentligt höjder. Men det har gjort det bästa viner i lugn. Ja. Jag har alltid, jag blir ofta nämna böckerna och kajkar mig. Jag har alltid gått i öliga väl att göra mig böcker som hette det här. Ja. Hette ratta och isar. Ja. Och så läser jag det samman. Tar gäng skola samman. Tar läsa samman. Tar få som utbyggning. Då kommer samma starv, tar färre akkurat lojk upp efter, alltså som människor kallar det. Ja. Och här har en otrolig ävne till att utnyttja det att det gör. Så är det bara kom det så högt, nu ber det bara till att bli stjäl. En väldigt fyrigt öka, ett tatoj som är läs. Och så färger sin tryckvande till på i om att bli stjäl. Och vad säger han nu? Ja. Han vet avmarsningarna så Charles och någon kära ska jag vinna. Han öger inte ända ner balansen nögt sig med samma vid godsatt. Att han var nögtor vet jag han var det här visste jag. Men jag tålar det här att nu för jag och Iverhalde. Och det blev så kraftigt för honom att han visste att hin personen han var minst lika donalig som han. Han följde stjärnan. Han säger kom till en bröjta ägkärna att lätta mig att bliva. Och han blev sin titta vid. Alltså om han inte skötte om och ett eller annat. Nej, vi allar viring för tid, om vi allar viring för min kära vin. Jag vill inte missa han. Är rätt och fyra, säger han. Jag har förlöjkar till att ge honom detta starve. Det är tid hon vill jag. Att det är verkligen en näkran till att lysa om. För jag omgängas detta ögon och åt sig blir värdligt. Ja, nettopp. Ja, det är gott. Det är värst värdligt. Nej. Bare var det lykke. Det var bare andre vær, og andre vær ikke. Sikkvann. Og stjøren sa på en tje, og man sikkvann til det stjøres ansvaret. Det er ikke inne i myndene. Og så, og etter hver bena kan jeg finne å vite at det er atlan. Og så leter han hin for å vite stjøren at jeg har i atla at du skal settes. Ja. Og han ble så glæver at han kunne ikke bli glæver at han som har sagt det fra seg. Ja. Og det var så vekkert, altså, det var flert så jævnt at han kunne ikke si oss fra det. På en eller annen måte jeg har sin her spørsmål frem til om hun ikke var et eller annet arbeid. Kvoi, det var det ikke. Det var slett ikke det menneske, men ta jo igjen for å vite
kvært ei kosta ein og ta kosta ein lunch. At lata seg bliva. Blant trykk på. Mm. Ja, det tær visst han. Tær hei han er ikkje klara. Men tør det liva seg så gøvar. Det var bare hett etter. Ja. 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 Det är akkurat det här med att det här är att det här i fyra petsbrav, ja. Ja. Så vi skulle säga att det är alltså inte bara i förhållande mellan man och kvinna, ja. Nej, man och man. Ett mellan vinner, ja. Vinner, ja. För att ändå att här och inte vilja akta år kunde vara vunnit 8 år. Ja, ja. Vi ätfer. Ja, akkurat är nog jag. Vinna synna kan man säga. Ja, vinna synna. 8 år. Åtta år, alltså, det, ja. Men reglerna som ligger här är så... Hva vil du ha sagt her? Det er, altså, det er så røgnet. Mm. Det er ikke vi henger av. Jeg vil jeg være, eller ikke vil jeg være. Nei. Det er djeva bare alt opp til han, som kan gjøre alt godt. Kjøtt. Det er akkurat det. Ikke sant? Det er akkurat det. Og her er det atre til her, vi er det her, man kan si harmonien om, og hjertan tjåkken. Vi han som bor i hjertakere. Ja, nå nevner du det, altså, skulle jeg som øy en god som sier at jeg elsker en god høymen, altså til å si alle mennesker, det kan vi ikke. Mm. Den gav sånn sin en øyne på henne. Ja, hvert han som tror at han skal ikke få det her på stedet og glede. Men her var jeg, vet du, skulle han ikke elske. Og vi elsker tror han elsker konfist. Ja. Og til så med en regler god konkurrent. Og vi velger om vi vil gjøre gang etter som er det. Ja. Men det blir ikke til å søke sin egen ære samtidig. Nei, nei. Det blir ikke, men det blir vel tid å vinne noen. Som kanskje ikke finner en oppfyrer hvordan jeg kan elsker å være god. Mm. Altså, tog er ja, jeg sier ikke alltid at her verset Tor har sagt at fløyre fer og fer av grunnbrava. Satt han grunnbrava fyra, han verset roi. Og han tog seg i enda den tredje kapitlet om at god er anden. Mm. Og det som tilbyr god må tilbyr and og sannløyk. Ja. Etter stendet bare god er anden. Ja, jeg har testet bare hit stendet her, her tar han tog seg ja, bare testet her ja. Først, ja. Og så kommer men alt vi som vi anker for i andet, når vi avspekler dørkots. Han har tog seg Moses og Ari, når vi avspekler i dørkene. Ja. Vi har vært ombrakt som og mynt, fra dør til dør, som fra herren i andet. Og så begynner han i 4. kapittel, vers 8. Tar vi av hisset tjenest. Jeg minnes første fjell. Akkurat hatt det gikk opp for meg. Er det en tjenest da? Jeg har speklet til naturen. Ja. Jeg har tjent den største tjenest. Akkurat. Og så ser jeg at en mynd er her. Og ikke for å si at de seg selv at jeg er speklet. Men alt vi som vi anker for andet noen er speklet. Stort gods. Vi har et andet som kan avspekla dårkots, tror jag. Anten bor i åkona. Han teker det av honom, Kristus och kunskir åkona. Och att han har avspekla. Så säger han lite i versen. Tar vi till att hissa tjänast, så missar vi det inte mot. Och så säger han några öjliga negativ ting först. Och det har vi till självsakna gamla människor gör det. Allt det är så otroliga verkst. Nej, vi tar som jag sa det inte med allt det. Vi tar hesa. Taj vi tog nu här hesa tennas. Och så heter det. Ett tar miskon och vi tar finch. Tatt ut det här. Som jag sa det inte med allt det. Nej. Vi tar sagt att de läser från och skamlade och lönegötan. Du finner unga løgne godt og i løgne og kjære som bare vinner. Mm. Ha? Nei. Vi ganger ikke frem i svitje. Og jeg helder handferd av et orkos og ærlige. Nei, vi har lett sannløkene åpne frem
tala vi til samvisk og hvers menneska, fyri år som gods, og be at de teka og imeld i okk. Og tar ikke det. Og jeg må bare sanna nu, at jeg har onka løyt til herran som ikke vil teka med meg. Nei, det har vært rettelig om øvelst da. Det er om øvelst. Helt det vet du. Det er stå øynene til Astaid. Ja. Og i min nærvære til året før under øynene til åk, til det har vært til Astaid. Faktisk, ja. Først og til, så har vært Astaid. Ja. Og til lykke mye under hver form det er. Ja. Ja. Til sannhet, ja. Ja. Jeg vil gjerne lyse at året, ja. Tøy herren har vi snakket nekve med om det. Det er så nekve mer uttøy enn det som videre vaksne opp ved. Ja. At løyve er ui, at løyve er god til er ui, at det ikke finnes ui til og med. Det må finnes her først. Alle hoksene, det er færre tjøknen, det er færre tjøknen, at og hvis det er så ikke færre nye til han som er mot løyve, över salta är alltså. Mm. Tacka kvar i huxan att fänga under lutna för Kristus för antan som är i jokna. Ja. Så det är tas med mig Kristus, ja. Ja, så ända det gäller jok. Akkurat, ja. Som tar nu i leva Kristus. Så jag leva är med Kristus i Paul. Mm. Si Paul så och dagen är vinningkor. Alltså bäge dagen här att ta för sig själv och i hela tiden alltså. Tui han gjør det jo det han lønnes. Det han døg for oss. Og vi døg jo vi hånden. Og jeg døg ikke kvann det, sier Paulus. Og hvor døg han kvann det? For det er ikke vært etter hans kjølsøkende liv. Nei, det er kanskje et merkelig år for det man kan si utenfor standene. Det er det som ikke skiljer det her tankene ut. Ja. Men ta menas vi at her, hver eneste fer, og så langt vi er her, og i holdt noen, og i likam noen, her er løyve, ja, så er det alle tøyene at det stinker seg opp i mist, som er hvile. Er hvile etter, og er hvile, og så tøyene. Ja. Og til her, og den daglige dagen, egentlig jeg kommer inn, at, ja, altså, det er ikke det at det ikke, alltså inte ska vara det är bara att är det bara man körer som tryckvande bara ut efter sin äkta vilja och sinne ja. Och istället för det faktiskt att låta ta dotcha och så stanna upp efter vilja godsa och Paulus kunde så säga till att han då ju kvante ja det ser man så istället att han är väl ett människa ett väldigt väldigt levande människa som har haft nekve innskjer og nekve tankar og planer og sånt, men alt, som du sier, Janne, alle tankar måtte ligge nyer og hjertet fyrst. Til før, ja. Her få. Og hvis man ikke tar man leser brøvene, ser seg selv, ja, hvordan skal jeg teka hver i hoksen til fengen til løyte for Kristus? Hver er Kristus? Han er ute der. Han er ute løy. Kjev honom. Avgjørende, ja. Han sier her, og i Kolossebraun her, at frier Kristus er rei alltid i hjørsten tykkere. Ja. Det er inni av det samme her. Ja. Ja, du nevnte, Jan, jeg har alltid hørt en sentence, dette er som en himmel, da. At vi er i samfellet vi herren og vi ansvarer bøtene. Og jag är i samfälla vi alla människor vi Kristus har sinna lei. Det är sant att det är verkligen himmelskt ta och ta man som syskon andra de syskon kan känna det här fullkomna fällskapet. Ja. Kan är det salma 133 han nämner att här om ta bröder bygga samman. Och i salm 133 säger David Sånker og hater ferien etter David. Hittje hvor så godt og løshelt det er at brøver byggva i enleik. Ja. Og her er altså sysken, det er jo galdan fjokk nødland. Ja. Det er som en gode oljan og høttene renner nyer og
Jeshek Aron som renner nyr av falten av klæven hans, som døk Hermans og fettler nyr av Sians fjøtl, til her hever Herren sett siktningene, lov til evigere tøyer, ja? Og han er gav olje som kan virke som sinte svansått, da vi så kommer vi oljehøttene som renner helt nyr av falten, ja? Men til jeg omboer åpenberingene, og til det her som jeg tykker veist her, at elsker åpenbering herren, så, at elsker det her at ta i året være lett opp, og være lett gjøre liv. Ikke bare ta om teori her oppe i høtten, men at det gjøre liv inn i dere, innere mennesker, så at det blir tilføye for dere. Ja. Og tar vi så skjermen om det, Paul, det er ikke noe bedre. Er det i 190 salmer at det stender at det er året inn over opplaten? Tjev at det er ljøs? Er det ikke 190? Og det er tjev at øynefalt om hvit. Ja. Det er så helt utrolig. Det er det bare sitter og hokser og alt. Fer fram via. Akkurat som det er gjort seg mer nå. Det er tomt tankar som er kommer. Tjøkken så sørste delen her, vi tar vi ikke til jobb og i kveld, men først han det er. Og så er det vel sånn ek, va? Og så vet man ikke om man skal tåre, ha? Tog jeg minnes til Øyent Åk, for at jeg var på at noen unker, så heter vi Tinka Gjera, som, altså, det var ikke smavistroi, altså. Det var ikke, det var ikke, at, få det här med nere tog jag att kvi skulle man färra upp och ströjas om slukt som framman undan värbära sådär. Ja, jag tycker på att det här har faktiskt brukt som ett slä av häckna. Att häckna i mittlen okay. Och teja. Ja. Alltså, och det är säkert det bästa meningen. Ja. Men häckn är inte det som vi drar attle till att leva efter, alltså. Det vill säga, är marschkinkar till häckn 4, ja. Jag minns, jag vet inte om jag nämnt det, men jag minns en bok som en, ja, ni angav mig, Egil Svartdal, norra, skriver för nu också när hon har en sjön. Hon har akkurat kommit ut här i världen här, ja. Och hon kattlades för utan hjärter, alltså utan giringar, ja. Og så lyser han etter, og han heter fremme selv, jeg har hørt han ta oss om etter eisen her, der i Philadelphia i Oslo. Ja. Og her sier han til at han la merke til alt ut han hørte ut av landene, ja. Og her som sier være, så var alltid hegden fire, sier var alltid hegden her inne, ja. Men det er greit ikke. Du sa att allt du hade onkel säger som kom ut i mitten och så nästan häck fast där. Ja. Alltså han att häckna var i vägen, va? Och det är han öle ofta huxar om och så har han brukt det på akkurat som sekvant, ja. Ja. Jag vet det säger, ja. Så vet det säger herran så han är hyr jockare. Ja. Så säger han det här att säger är inte skapt till häcken. Säger är skapt till hyra. Säger han, ja. Och det är så akkurat det här att alltså i bästa mening så röjnar vi att komma vid raven och geva raven, men det blir ofta till häkt och giringar och styringar av öre människorna. Och så att det är nog så lukt i naturliga människan och ständer om till det och i förra grundprat för ja. Han tar sig om och säger vi talar till som inte Øyre over hårst, han ikke eier seg, og vi tar det som ikke oppkommer hjertet nærkast menneske, er ikke vært nødt til å sette jo, her er leik å si. Før at Korinthia har en tvei, ja. Ikke nærkast, du kan lese det verset opp, så først du innehalt i oi som det taler om, ja. Och kvar tek som är ute i hessen som inte är och säger inte röjde hörst och inte uppkommer hjärtan. Det är god till att göra stöjt röja som älskar Jesus och älskar han. Ja. Och till att det är ett högt om att vi fokuserar att vinna det här som inte är över säga. Ja. Och inte öjde över hörst. Och som inte uppkommer och hjärtan ökar människa.
det som god til George Town drøy som elsker han stendig så løst. Jo, jo, akkurat så løst, jo. Altså, bare, stekker bare her. Ja. Enn han løtt. Hva er det han tar seg om? Hvor tekker han ut i hans? Ja. Han sier så langt nere, nere, men til naturlige mennesker, tekker ikke vidt høy som andre gods høyre til. Ja. Det kan ikke gjøre det. Jo, tøy til er honom dorskap. Ja. Det kan ikke gjøre det. Og han kan ikke kjenne det, tøy, det har vært andalig enda. Kan ikke kjenne det, tøy, det har vært andalig. Ja. Hitt er, hatt er andalig. Ja. Så, og det her, og i brøyden som fører frem, jeg brukte jeg mot naturlige mennesker, så det var omgant ut han som er. Nei. Men flott er, som Jesus säger till han drar han säger det här att ett gamla människa ochkara är krossfäst vid Kristus och så säger han fyra är synda lika men skulle vara till anches så vid inte långt skulle tjäna synden är det akkurat så här? Jo, akkurat så, så här? Jo. Att här hevet du några verilöjkar ja. Som hände där Kristus tog. Ja. Och det är galt av åkken. Ja. Som trygg på. Ja. Att det är fantastiskt på att vi har nu att det är det här. Och alltså blir det största firma nu att du tar sig om det här. Det är verilöjkning av att det är en annan ver ja. Långt här och nu. och det här att känna Herren, og i sin innre menneske, ja. Kjenne andre hans herre, ja. Bygg for øyekken, ja. og virke for øyekken, liv for øyekken, ja. Og jeg søker til, ja. Til er en andre ver, ja, og til her, og i den naturlige menneske, tjåken, at jeg stekker av, og til, ja, men, altså, til jeg tårer ikke, og til jeg vil ikke, og alt dette her, men han, den himmelske heimeren, han är oj och om vi hela i andan ja. Och det var det som Jesus mente vi tar han säger vid lärarsvännerna han ber därför ut och säger till folk vänta vi tog rydde Guds er kommer när och det kunde jag säga ta att han kommer när men av kvitt sådana dag ta er rydde Guds kommer till åkara ja. Och till här utifrån åkara tryckvande liv ja. Som kristna människor gånger utifrån Och verkligen är faktiskt han att inte Anna har några vid eller kan är galtande ja. Alltså så för han Filip till Samaria. Ja. Och så hände det samma här, va. Först till Götar så samverjar och så för Petrus till Cornelius hedningarna, va. Mm. Så sägs då. Ett versningarna där är han. Och jag har alltid haft det så verkost. Tog ju i sanchen och sånt och nämnt till att det finns det en annor bättre värld, ljus och gav, ljus och gav. Så säger han, det är ettla finns det här, annoj, utestånd. Och det är till det här och i, det är rojtje, er örvese. En åkare. Det är rakat det, ja. Men det är bara att vi tar lite till halta. Ja, men att vi tar vid för att vi är fullkommen. Och i Guds rydde som vi säger. Nej, det är långt. Det är långt nu, ja. Det är långt nu. Ja. Vi lever ut i nu. Mer än vi börjar. Vi lever ut i uttryck. Ja. Och så har vi nu mot äntan. Nu för att löja vi tog inne. Så har vi en sysning också som... Kussin ekvan eumek, ja, tar som skriva, ja, men det var det bara att ta en nöj. Det var då, drivner av höjda i andan och skriva av ett latella av höjda av människots. Så titta samma löv som ja. Färdar fram. Ja, ja. Och tog hjärta att mot naturliga människor kilder sig till. Och tas vi hade det så helt omedelbart viktigt Paul är alltså det att vi tar lite till att hade här är bara alla halgemän. Ha? Alltså till tankegång till Jokon
Och så lyckas så stilla man säger så linjerna och säger ja men jo är fylld ju väl vi och hade rätt och allt det här men hade to hade tita hade onder men det som men till den vanliga tankegången då yeah. Men jag vill läsa ner att det är som jag har sagt för resten här som Moses säger att är väldigt ängst yeah. Att allt Guds folk var profeter då. Och det hade och hade väl läge på. Hade varit här som Jesus kom vi. Och kom till då. Och han säger att han till Saul att lära för att täcka David då. Och han är flyttat till Samuel och Samuel bor ju i till ett känt ställe. Jag har alltid drått åtta med att Najata. Oh, ja. Ja. Och så är måste David flytta till Saul kastade spjöt efter honom. Han är ju så att det styr lite sina lä. Och David för sin att spela för honom och så latte jag. Men så kom Herren i efter och så en affär så visste han nog innast inne att det här som jag vill för att vara konkurrattarna med ja. Och det här var Arne Dutcha. Och han vill bara känta honom. Och han bär sig undan och flyttar sig till Samuel här. Och så för Saul att vi såg de valden att täcka David. Men vad händer? Jag kommer hem och också upp det. Ja, ja. Jag vill inte allt gott för att vara profeter. Ja, nettopp. Därför heter han en profetiska borsterriktning. Saul. Och att man ska omtra sig är Saul också. Profeten. Ja, men en tryckvande kan gott. Ja. Saul var en tryckvande med. Ja. Ja, det är helt säkert han var. Men den naturliga gamla människan, det tog det här och ens var lojv. Ja, alltså det. Jag hade alltid tagit salvar till kong och han sitter här och jag var inte så med att fira gosse alltid. Ja, han kräckvärs här. Ja, han kräckvärs, ja. Och de har löjt efter honom. Han hörde män snacka bort om sig. Och ni har sett att jobba, men han är inte den ena. Han lass som han hörde det. Så. Hur gott är det inte det? Och han tar Saul älskar jag läsa om. Ja, ta värre han till som Samuel säger om att han var lydlig sig själv. Ja, akkurat. Ta att det var lydlig ägning. Ja. Gör det gott till kong. Ja. Ja. Att er det att du är vi kommer om allt det så ser det. Ja. Ja, han vet så kom det att ända vi hesa sentingen här. Och när vi får helt ända så för jag spela på all man kan be en bön som vi också. Ja, det vet tacka till för att vi då sitt här nu i jag tror jag går till och tryggen är stämd som är utgör, men tacka till för det som du finns fram. Och jag kallar Görsten Arren och det som du finner fram nu. Jag hade två årsta hetta som Paulus Öjsne nämnde i Efesos brev 6 att bejande i andan för mig är vi, säger han. Att mig skulle vara givet årta i lätten på månen så är vi där vi kan kundgöra landet av evangelium och så lägger han att säga att för kvart skuld är det sänder på i landet. Men så lägger han att säga att det ska tala om det som jag gör tala. Och det är bara att ta in ante, ta in tats med av och jakon som kan få akon. Att tala som tog vilt, till som den säkra just nu var ut för att tro han antan ser till anden blir alltid för jakon. Och tandbönen, hon verar hårt. Till tog den säkra just nu samtidigt. Och ser hur så väl och i antans bön fettler till tantörv. Och vi vet häva till tantörv och i teg häva vi skulle höra. Och så ger det till livet vi har vi antat och inom. För jag kan ätla som är vi till att höra till när rött.
Takk for det, Herre. Og som skriver stendt i oppenveringene til alle tjej samkomnar, den som øyre hever høyre til han som anden sier vi samkomnar. Vi takkar til her i Jesu navn. Amen. Amen. Ja, som sagt så hendt det her kjentingen kommer til enda. Mitt navn Daniel Adol Jakobsen, og samme vimmer her Paul Færø, og Anja Hansen som teacher av det tekniske. Parstar undan Heson jo det av suttja av Sjønvarskanalene tja Iktus av YouTube. Så etter jeg bare sier tusen takk for Hesfer.